Äntligen måndag, Tea Party här. Jag ska stänga av ljudet på min mobil, för idag tar vi emot era frågor på Facebook liven. Tea Party, facebook.com/teaparty.se. Blir jättejobbigt om jag ligger med ljudet här samtidigt. Vi ska peppa in från Masters. Vi ska prata om den fantastiska DJ versus Rambo matchen och massa annat kul. Och välkommen hit Mackan och Peter. Peter Hedblom som kommenterade eländet igår. Ja. Hur mås det? Ja, jag är pigg och fräsch. Ja, vad härligt. Ja. Vi ska gå in på den här tävlingen alldeles strax. Men var sover du egentligen? Har du kommenterat på Viasat Golf? Jag sover uppe på, i boxen när vi håller på. Nej då, jag sover på hotell här så att det, ja, du gör det. Jag tänker för du har en bit hem om vi slutar klockan två. Ja visst, nej, alltså, nu har vi haft det fint, soligt på dagarna. Springer och motionerar. Och sen så går vi in i tv och kör på kvällen. Ja, jag förstår. Mackan Edlund, välkommen tillbaka. Tack så hemskt mycket. Du, det var i ett svagt ögonblick så lovade jag dig 10 runder golf innan april. Det är på lördag, jag kommer inte lyckas. Nej, inte jag heller. Ni kan bestämma här i kommentarsfältet vad mitt straff till Mackan är. Han kanske kan bestämma något. Oj, oj, oj. Ja, jag skulle säkert vilja ha ditt närspel. Ja, jag förstår. Det vet jag. Vi ska ta en runda för att se. Är det så bra? Nej, vi har inte spelat. Det är tydligt. Men du har ju förmodligen betydligt bättre handikapp än vad jag har. Ja, det kanske sant är. Du, vad jag tänkte på. Prata om golf istället för att spela golf. Våren har kommit. Hur knäckt är du? Ja, nu är det, jag har ju ett gäng bägar hemma. Och jag var i fjällen för någon vecka sedan och var tvungen att ta fram min takbox. Och för att få fram den var jag tvungen att flytta ut massa golfbägar. Och då står det ju gamla drivers och lite damklubbor och allt möjligt som min fru har. Så nu står det en sån där rackare mitt i garaget. Så varje gång jag går förbi så tar jag alltid upp en klubba och så lite. Nu är jag på gång. Det här när vi närmar oss Masters är man så sugen. Ja, det är då, det är precis som du säger. Det är då man börjar pillra på den där. Ja, eller hur? Och så tror man lite grann också att den här säsongen kommer jag vara så inbra. Mm. Och jag tränar ju aldrig golf, så jag blir ju inte bättre. Jag spelar ju bara. Men nu, det här, är jag nyfiken på. Har ni träffats i Fågelbro Mafia? Du bor ju så långt bort, men jag tänker, du har väl Madde som tränare, va? Nej, jag har ingen tränare. Ja, men nu tar en lektion ibland, eller? Nej, jag har aldrig. Jag har fått en lektion en gång. Jag har fått en lektion utan någon på, jag fick något så här paket. Just det. Så över på vår lilla herrgård så får du en halvtimme med något prov. Okay. Det räckte för dig. Ja, så alltså, nu kan jag alltid. Men jag skulle behöva ta massa lektioner, men jag har aldrig gjort. Ja. Ja, det finns en bra på Fågelbro. Mm, ja, jag vet. Tomt här idag, men via länk har vi med oss YouTube-världens mest aktive och energiska golfcoach Max Persson. Välkommen till Tea Party. Tack så mycket, Johan. Underbart att ha med dig. Jag tänkte faktiskt, vi måste reda ut en sak väldigt tidigt här i programmet. Och det var att det blev ju lite kränkt stämning nästan i förra veckans Tea Party. Vi ska kolla på ett litet webb här. Syns ju inte i alla fall. De här som håller på och springer på stadens gator med såna här tåskor. Alltså, det finns ingen jag vill göra mer kroppen för än dem. Vad är det frågan då? Spring med vanliga gympa. Det här syns ju inte i alla fall. Och de måste ju ha sådana strumpor. Ja. Ja, just det, för hur går det annars? Jag har inga strumpor alls. Men är det bara jag som Nej, jag rasar. Håller med dig. Det är ju det där. Det är ju hemskt. Ja. Nej, men den där funkar. Friidrott också? Ja, det tycker jag. Okay. Ja, varför inte? Det syns ju inte ändå. Så, ja. Om jag tar fram ett par golfskor med tår. Alltså, aldrig livet. Ja, Max, du äger ju 10-tal både tårskor och tårstrumpor. Vad har du att säga till ditt försvar? Jag ska inte så ha något försvar, tänkte jag. Jag tänkte bara upplysa Patrik om att för det första att det är bekvämare än vad det ser ut. Jag tror det var första grejen. Att det är faktiskt ganska skönt att gå runt på de där tårskorna på fötterna. Även om jag kan hålla med om att de ser ganska kul ut. Så att, jag förstår att man reagerar när de springer runt på stan i dem. Det gör jag. Men du, förlåt. Nej, då kör vidare du. Nej, jag bara tänkte, jag tycker att det adderar en dimension till dina fysvideos du lägger upp under vintersäsongen på YouTube. Jag är lite besviken den här vintersäsongen att du har kört mindre fys i de skorna. Ja, jag har väl gått lite mer åt golfbanehållet, även om jag vet att Patrik sa något om det, att jag äger två stycken som de själva anser är golfskor. Jag vet inte vad skillnaden är, jag menar att de ser ut lite mer som klassiska golfskor, så jag har faktiskt golfskor som jag spelar i ibland också. Alltså, är det sant? Så det finns alltså? Ja.
Jag tror att man har en lucka i marknaden. Nej, de finns och de är faktiskt riktigt bekväma att använda. Enda problemet är väl att de blir dyngsura så fort det är lite blött i marken. Så att, det gäller verkligen att använda dem när sommaren är som absolut bäst. Ja, men du, rent ergonom, du säger att det är riktigt skönt. Det är, det är ergonomin som är grejen alltså. Ja, och för golfare, vi som behöver fötterna för att hålla balansen och sådär, så är det också väldigt, väldigt bra träning. Jag brukar använda det för mina spelare som jag coachar, att helt enkelt slå bollar barfoten när de står och tränar till exempel. Det är en väldig skillnad på att slå med stora, hårda golfskorna som finns där ute mot att faktiskt stå med bara fötter så att säga. Så att det är jättebra träning också för att verkligen känna hur man flyttar vikten och hur man använder fötterna egentligen i en golfsving. Just det. Så det brukar jag göra med mina fotbollstjejer jag tränar. Att ta av skorna för att de ska använda vristen på rätt sätt och träffa här. Tåpajen med fotboll. Har du provat träna barfota, Peter? Man har ju slagit några gånger så. Men och det precis man säger, det är faktiskt riktigt bra träning. Paddy Harrington har ju kört mycket sån träning. Och stå och slå i utan golfskor. Och det som säger, du får ju mer känslan var du har vikten på fötterna när du slår och också får ett lugnt och fint fotarbete som är bra att ha när man svingar. Mackan, du som tillhör den kategorin som gärna vill testa grejer som folk säger. Ja, men jag har aldrig testat det faktiskt i golf. Men jag kan förstå att det är bra. Jag har provat med när man gör vanlig marklyft på gymmet. Då tar man av, då också man känner bra. Det är svinbra tydligen. Snyggt. Så om man kör samma sak med golfen kan jag tänka mig att det är svinbra. Men därifrån till att gå ut och gå en runda med det går inte. Det finns ju också en social sammanhang i det hela som man ska ta. Men du, Max, också Johan Salzman, vår kära teampartyvän, det är ju även du. Men ni har ju startat en podd ihop. Vad händer i den då? Ja, det är där jag och Johan passar på att nörda ner oss officiellt, eller vad säger man, publikt, så att alla andra kan höra vad vi pratar om när vi snackar golf, så det är allt mellan himmel och jord, men jag försöker verkligen gå ner på djupet i ett visst ämne i varje avsnitt. Det har tagits emot väldigt väl än så länge och är hur roligt som helst, ärligt talat. Ja, visst är det. Det var härligt. Det kan vi skriva under på här. Ja, det förstår jag. Ja. Du, vad kommer det handla om nu då i veckan, bara för att ge oss en liten teaser? Ska jag vara helt ärlig så har vi inte spikat att ämne än. Vi har en hel hög som är upp i luften just nu, men damer eller tjejer och golf är en som vi kommer att gå på ganska snart. Vilket jag hoppas kan bli ganska omtyckt. Det känns som något som vi behöver diskutera mer. Också håller vi på att gå in lite grann på golfteknik och också förhoppningsvis lite utrustning så småningom. Ja, vad roligt. Spännande. Bra blandning. Ja, men det är väldigt bra blandning. Alltså det låter exakt som en tea party. Man har inte bestämt från dagen innan. Skillnaden mellan oss är att jag har inte den här högen längre, utan jag tar precis bara från botten och skapar. Jag kan tänka på det. Du, jag tänkte, du kan väl få hänga med oss här under eftersnacket. Du ska inte bara få försvara dig med det här med tåskorna, utan du får vara med och prata lite DJ versus ROM också. Men jag tänkte bara, innan vi börjar prata om det där stora matchspelet, så ska vi prata om det viktigaste matchspelet i år, det är Tea Party Shootout. Ja, precis. Och då har jag två frågor till dig. Det första är, du är ju anmäld i Region Mitt, har jag kallat den. Det känns ju förnedrande. Ska vi döpa er matchsteg efter Hedblom, eller? Han är ändå vår Europa-toräv. Ja, men det köper jag, absolut. Hedblomstegen får den heta. Ja, det kan låta bra. Och då undrar ju orolig Sollefteåbo eller Östersunds Frösö, det nya klubb. Grattis till nya jobbet förresten. Oj, 15 april är tidigt, men vi sätter en matchsteg här som ni ser på bilden lite senare. 15 maj börjar första omgången. Och sen så har man då sexhålsmatcher, det är som är World Super Six, Peter. Ah, okay. Och sen så sexhålsmatcher, och så är det matchstegen ner till, man har en månad på sig att avgöra sin omgång, och sen stora finalen på Ullna 28 september. Riktigt fint alltså. Sjöstrand är anmäld. Jaså. Men det här kanske ja, men det är väl bra att det är med handicap så. Ja, då kanske passar mig. Nej, jag har handicap 5 nu. Men du, jag ville bara passa på, Max, vi måste pusha lite för din stegen. Ni är tre stycken där uppe i Region Mitt, eller Hedblomstegen som den nu med heter. Så det är väl härligt att gå in och anmäla sig. Ja, så jag med er så jag får lite motstånd. Ja, jag tycker det. Och du har ju två klubbar att rekrytera från nu, eller hur? Ja, jag måste helt klart göra lite bättre reklam lokalt, tror jag.
Ja, jag men det är mycket bra. Så långt också. Det är mycket bra. Vi lämnar Tea Party Shootout där. Det är jättekul att du är med, Max. Och så frågar jag dig istället, vad tycker du om Dustin Johnson just nu? Oh, jag gillar honom skarpt. Jag tycker han måste ju vara den absolut största favoriten till Masters. Och, ja, han går ju bara från prestation till prestation, så det är svårt att tycka illa om honom. Ja, det är det. Spelmässigt i varje fall. Vi har ju haft lite blandade meningar om det här i Tea Party, att han är lite tråkig. Men, ja, jag vet det. Ja. Men du kan inte bortse från golfen i det, jag förstår det. För det är ju en liksom normal reaktion. Ja, men jag tycker han verkar vara en rätt intressant person här då. Jag vet inte om jag ser, eller om jag bara hoppas att det finns något mer bakom den här hårda fasaden. Ja. Jag ser någon sorts mystik där, men den kanske egentligen inte finns. Jag bara hoppas. Jag tror det är helt dött. Ja. Men Mackan, vi var ju inne på det här med hans karisma. Liksom. Ja, den saknaden av karisma. Ja. Grejen är att jag gillar hans stil på något sätt. Alltså han går ju fantastiskt. Ja. Han går ju som att han skulle när som helst skulle bara säga, oj, jag råkar göra en volt här. Han är så mjuk. Eller råkar somna. Ja, det också. Men det är det som är lite så här ninja-aktigt. Och sen så gillar jag att, jag vet inte, han har bra stuk på kepsen. Så ja. Han rör sig coolt och jag gillar... Han har bra stryk på kepsen, men det är ändå så öronen sticker ut lite grann. Jo, men vad fan, så han är inte 21. Den här bilden de satt upp, så den här bilden de hade på VG-serien nu. De hade en sån här bild match per match och då satt de upp och då var det så här. Då hade man sagt, du måste öppna kepsen så att vi ser, inte skuggar ansikte. Och så tog jag ut och såg en lite småroligt faktiskt. Men ja, när man världsätta kan man bjuda på det. Ja. Peter, du fick ju en ny favorit här under tävlingen, eller hur? Ja, Jon Rahm, han är... ja, det är bland det häftigaste jag sett på länge, tycker jag. Upcoming, för han har lite det här allt som man vill ha en golfare, tycker jag. Han är lite karismatisk, han är visa känslor, den här spanska tjurigheten när det går hans väg. Och sen har han ett bländande spel. Ja, jag ser ju som jag sa igår sen, jag ser inga svagheter i hans spel. Det är liksom allt ifrån bra drive, bra järn, långa järn, korta järn, bra puttning, bra chipning. Max, du skrev i dina sociala medier här igår såg att de här två representerar de nya golfarna. Vad betyder det? Vad menar du? Det jag menar är att det börjar komma en hel del golfare av den här typen. De är ganska stora, långa. Det är väl ganska mycket muskler på grabbarna samtidigt som de är extremt explosiva, enorm kroppskontroll och allt sånt här. Så de är inte de här små, om jag får kalla Rory McIlroy till exempel, ganska liten. Jordan Spieth är också lite åt det mindre hållet om vi jämför med de här grabbarna. Det är också där som mycket av de yngre spelarna börjar komma kroppshyddemässigt, kanske vi kan kalla det. Jag förstår. Så det var inte okej, okay, då blev jag med. Så att det här med att då förstår jag. Ja, men jättebra, intressant. Jag tycker det är intressant det här med känslor, som ni sa, om ni noterade på första tee att Jon Rahm, han var lite, alltså Dustin Johnson i det här tråkiga då. Jon Rahm ville gärna så här, och du är i final, hälsa, var glad, klappa honom på axeln så. DJ var bara, alltså verkligen, var det ett sätt att försöka äga honom eller var det, är det för att han är tråkig? Ja, som jag svarade på så tycker jag, nej jag tror inte det, för DJ är så mot alla, han är så där. Jag tror lika om när svärfar Wayne kommer fram bara så här liksom, alla Wayne. Det är liksom, fast det är great by 99 som annan skulle stå där och buga för. Ja. Nej, men jag tror att det är han, jag tror han är relaxed, jag tror han är ju också omtyckt, DJ, han är liksom, han är så cool och relaxed och som du sa, men samtidigt så tror jag liksom det var därför också han var B5 ner efter nästan 7 hål, bara för att han hade lite för stor respekt första gången den här turneringen kändes som Jon Rahm i finalen. Men även Alex där, var det inte så att Alex var ju tre ner direkt och kändes ju på väldigt olik Alex Norén första tre hålen. Och Jon Rahm var väldigt olik Jon Rahm i den här tävlingen första hålen. Börjar DJ bli intimidating, som de kallar, eller liksom, som de kallade Tiger Woods igen, att han... Ja, det kanske är tidigt, men jag tror för Alex är det läget. Alex har ju liksom, han har vunnit i Europa nu, han har vunnit de stora tävlingarna, men han behöver ju ta spelet till den här nivån och spela mot de bästa världen.
Och jag tror det är både Alex styrka och svaghet, det tycker jag. Det är hans svaghet att han har kanske lite för stor respekt för de här spelarna, men det är hans styrka på grund av att han känner att han behöver träna. Han känner att jag behöver träna mer, jag behöver jobba mer för att bli lika bra. Mm. Och det gör att han aldrig ger upp liksom, och nöter på, och då blir så bra som han håller på att bli nu. Ja. Men Alex gjorde det fint när han kom in i det ändå, tycker jag. Alltså kom tillbaka i matchen och så. Så ja, det var ju bra. Men ja, det jag håller med. Han kan nog börja stå vid sidan av nästan när han är med i matchen, tror jag. Ja. När han ska börja etablera sig. Men jag tror också att det är alltid svårt att möta världsettan. Ja. Det som blir presenterade som liksom number one in the world. Då blir det ändå så här, fan, han är etta. Han har liksom varit duktig under en längre tid och vunnit rätt tävlingar. Och det är klart att man blir... Jag känner att det skulle nog kanske påverka mig omedvetet i alla fall. Att det är så här, någon stapel som klickar sig att så här, fan, han är bäst. Ja, men sen tror jag också det sättet han spelar golf, DJ. Han slår liksom otroligt långt, han slår rakt. Han har liksom, nu har han hela paketet. Det var inte så att förr att han runt grina var han lite smårosslig och putta var han lite så bra. Nu är han liksom allt där, han är nästan femstjärnig på. Mm. Och just att han är stor, han är stark och helt orädd. Och det tror jag också skrämmer upp vissa spelare på det viset. Ja. Men jag tror fortfarande inte på han på Masters, men det kommer ut till sen. Ja, det kommer ut till sen. Max, bägge två är oerhört stängda på toppen. På ett hål hade de sammanlagt driver distance på 867 yards, tror jag det var. De här två. Vilket är härligt. Var kommer kraften ifrån av de här två spelarnas fall? Kraften kommer naturligtvis från, återigen, en väldigt stor, explosiv, kraftfull kropp naturligtvis, men också en extremt bra rörelse där kraften kommer, så de flesta golfare är de nerifrån och upp, och de verkligen maximerar den kraft de kan använda. Sen har de ju de här långa benen, långa armarna som verkligen hjälper till att skapa det lilla extra, så att de vet hur man ska göra helt enkelt. När man ser de här svingarna sida vid sida, Dustin Johnson kan jag förstå, otrolig upp, alltså, han vrider sig nog säkert 135 grader, han är så otroligt mjuk i kroppen. Men John Rahm är ju, det är ju ganska kort rörelse egentligen, men, alltså, men han måste ju ha, var kommer hans ifrån? För DJ förstår jag mer intellektuellt, så att säga. Ja, alltså, ur den synpunkten så är det ganska tydligt vart kraften kommer från för att spela som DJ, men det är ju också någonting, vad ska vi kalla det, någonting estetiskt, om vi kan kalla det, hur långt klubban rör sig. Faktum är ju att hur långt klubban rör sig i förhållande till hur mycket kraft som skapas av kroppen, alltså underkropp, överkropp för sig, är ju betydligt mindre än vad själva kroppen då skapar. Så det handlar mer om att kunna ladda och använda den kroppen som till exempel benmuskulaturen och torson i svingen faktiskt skapar. Gör man det så spelar det inte så stor roll vart klubban tar vägen. Nej, just det. Så det är det här liksom vridmomentet i Rahm där som är något extremt, måste det ju vara. Precis. Ja. Om vi ska prata mer om matchspelet i stort. Det var ju en hel del sensation, och Søren Kjeldsen spelade fantastiskt, och Tanni Hara, vem är det? Och Bill Haskar är ju en respekterad spelare som tog tredjeplatsen, men vad ska vi säga om turneringen i stort förutom de här två? Peter som har sett 60 timmar. Jag har sett kanske samma 60 sekunder. Ja, så prata på du. Ja, precis. Ja, nej, men jag tycker det är alltid roligt med matchtävling. Jag skulle inte ha det kanske varje vecka, men det är roligt, det är lite inslag. Vi har Ryder Cup och vi har den här. Det var ju naturligtvis tråkigt med att Jason Day och McIlroy slogs ut. Naturligtvis så tråkigt allt som hände med Jason Day nu med mamma och allt det här, men det hade varit roligt att se framförallt McIlroy, som jag tycker är på väg upp igen tillbaks. Det var ju synd att han förlorade mot Sören. Men det är lite typiskt McIlroy nu, tycker jag, att han inte riktigt fokus där hela tiden, utan han släpper. Nu spelar han grymt bra Sören, det ska vi säga. Han gjorde fyra raka birdies. Ja, visst. Men det var lite synd att inte McIlroy gick längre. Det var Matt Ginella som är resereport på Golf Channel, sa, ska vi inte köra som World Cup? För det här, man riskerar ju att de bästa åker ut. Alltså att vi kör ett sånt här stort gruppspel där de två bästa går vidare i varje grupp. Vad säger ni med sån idé? Får inte riskera att Spieth och McIlroy, de här, åker ut, som kanske vinner två matcher ändå?
Ja, men det håller jag med om. Det hade kunnat varit bättre, för nu, det är det hela sättet man gör nu. Man vill ju försöka få kvar stjärna i alla fall i 3 dagar som man har det här systemet, och en kommer i gruppen. Men jag tycker också att du hade kunnat få 2 i gruppen. Eller kanske bara se till att ett mindre startfält är på någonting, för det blir mycket varv. Det är det. Ja. Om man har det inför Masters, det är det som är på gränsen. Som nu Dustin Johnson får spela 7 varv och så. Det är ändå under full fokus. Och det tar ju på krafter liksom. Alltså, är han med i täten i Houston? För han ska ju spela Houston, Dustin Johnson. Jag förstår inte hur han ska orka Masters då. Nej. Alltså mentalt, nej, tänker jag. Nej, inte jag heller. Nu är det bra, han vilar ju. Han spelar inte Valspar eller Bay Hill. Så att han har ju haft 2 veckor ledigt. Vilat upp sig lite grann. Ja. Hur tyckte du Alex såg ut, Max? Såg du någonting av honom? Väldigt lite, helt ärligt. Jag har mest tittat på sammanfattningarna efteråt, men jag tycker att han tog för sig väldigt bra tills han fick möta Dustin, vad det verkar. Och jag tror ju, lite som ni var inne på, det blir en förkroppsligande med Dustin just nu mot de flesta han möter. Men överlag tyckte jag absolut Alex imponerade för att vara på verkliga världsscenen. Ja. Absolut. Sen tror jag också att det var en Europatour-grupp han var i, kan man ju säga. Ja. Men de underskattas ju USA i Europatour-spelarna, tycker jag. Eller vad säger de om det? Ja, men så är det. Och det är liksom allt. Och det ser Alex också. Han får ju knappt någon tv-tid. Det var när han spelade med Dustin. Han är rankad 11 världen. Och när han fick spela med Dustin, då var han tvungen att visa några gånger. Ja. Annars var det liksom sen en reklamavbrott och visa några svingar från hans. Eller puttar, kanske. Ja, det är bara att säga bra. Nej, men så är det. Men det är också så här. Så var det med Stensson också under länge. Men nu börjar han. Det är egentligen i år första gången efter han vann en major. Mm. Jag tyckte även förra året. Men nu när vi blir choppen, då börjar han gå i featuring group på grejer de här första 2 dagarna. Exakt. Och det är en lång väg för PR att slå sig in i USA om inte man har det här extrema personligheten som kanske Beef Johnson och det där. Just det, precis. Max, innan vi tackar för dig, så, och vi ska prata Master senare i programmet, men så du får slänga in nu här lite on the side. Vem tror du på inför Augusta? Jag tror vi såg 2 riktiga toppnamn nu göra upp igår kväll med Rahm och Dustin. Och sen tror jag ju återigen att Spieth har en väldigt stor chans. Han har koll på den där golfbanan. Så det är min topp 3 där, helt enkelt. Tror jag är bra val. Du, som sagt, återigen grattis till nya jobbet på Östersund. Grattis till alla medlemmarna där. Få en energisk Max Persson dit. Så hörs vi en annan gång. Och lycka till med podden och allting. Tack så mycket, Johan. Ja, ha det så bra. Lycka till. Detsamma. Tja, tja. Och vi går vidare till LPGA-touren genast. Gick ju ännu senare på kvällen. Så efter du hade kommit här. Så det såg jag ingenting av. Men jag konstaterade att 5 svenskor klarade katten. Mycket, mycket roligt. Caroline Hedvall då, Solheim Cup-år, var uppe på delad 5:e plats ett tag under söndagen, men avslutade tvär med 2-3 puttar. Hon sa att hon inte hade övat på långa puttar innan, vilket var roligt sagt. Och teapart-favoriten Madeleine Sagström fick spela med Imbi Park, vilket är mäktigt. Där hon berättade att stod på första tee så läste de så här Imbi Park. Och sen så bara rookie. Men att hon känner att hon är nära de stora namnen, vilket är kul. Ja, absolut. Men anledningen till att jag tror på LPGA-touren är också väldigt mycket för att årets första major är ANA Inspiration. Och då är det Caro, Pernilla och Anna Nordqvist som spelar. Jag fattar inte riktigt hur de tar ut fältet där. Jag trodde man fick vara med om man hade full status, men tydligen inte. Men jag tänkte vi skulle kolla på en bild bara på Anna Nordqvist det är ju den här tävlingen. Har du sett det, Mackan? De hoppar, tar varandra handen och hoppar i vattnet när de vinner. Ja. För ja, det har ju Annika Sörenstam sett. Så det tror jag liksom generella sportfans i Sverige faktiskt har sett. Och då är ju det där någon slags pool. Och det har varit så mycket skador i den där. Och det här är från i år när de tömde den och renoverade. Och jag blev lite... Varför kan de inte bara gräva ut det där? Ja. Eller är de så unga på LPGA-touren att de måste ha barnpool? Så att de måste... Men brukar de inte hoppa på in där? Är det där? Är det där de brukar hoppa i? Alltså? Ja, när du ser flygbilder, det här ska ni titta på. För när man ser flygbilder, då är det alltså, turkos där och sen är det liksom vattenhinders blått det andra. Så det är olika färg på de 2 vattnen. Men det är i alla fall inga stenar nu i alla fall. Var det det var? Nej, men det var ingen stenar. Det ser ut som att man har tagit bort allt. Ja, men om du hoppar kort.
Ja, men det är vatten och pit då. Det är en meter. Ja, jag tycker det ser, jag tycker de kunde gräva ur det mer alltså. Vi ska prata med arrangörerna. Gräv ur lite mer så att de kan hoppa och bada lite mer. Ja, men du fattar att de har sugit ut vatten där på den här bilden. Det är mer vatten. Ja, det fattar jag. Det fattar jag. Men ja, det är bra att du sa det. Man kan om Poppy hade levat, han kanske lever, men då hade det inte sett ut så här, tror jag. Om han visste, det här är döpt efter mig, det här vattendraget, då hade han fixat till det där. Det var någon gammal eldsjäl där, tror jag, på vad heter den? Mission Hills heter klubben. Nu har jag kollat upp att den heter Mission Hills. Den heter. Nu ska vi se, vi har fått in en fråga från David här. Kan det inte vara så att man lirar bra så får man mer boost än vad det kostar? Lirar man kast borde det skapa större problem. Nu vet jag inte vad David refererar till. Han var nu någonting vi pratade om med DJ och RAM förmodligen. Jo, man kanske kommer in i liksom en vinnande trend. Då kan man ju vara... då kan man ju vinna x antal. Då har man det där lilla extra utan att man vet exakt vad det är. Det tror jag är en helt korrekt analys. Nej, men jag tror det kanske är det med DJ också. Han säger ju under söndagen att han inte spelar sin bästa golf, men han ger inte bort någonting. Nej, exakt. Och det gjorde han inte. Det var väl kanske, och det gjorde inte John Rahm heller. Och ändå höll han på att vända tillbaks och var fem ner. Ja, precis. Ursäkta att jag var en fågelholk. Mackan hade ju huvudet på skatt. Men ställ gärna fler frågor på Facebook Live. Och så går vi in till fridropp eller plikt. Ett favoritinslag som ni känner till vid det här laget. Och vi ska börja. Jag brukar ju alltid ha med någon knasig pryl. Det har jag den här veckan också. Och nu tänker vi, det är lite lerigt på hösten. Maskhögarna ligger uppe. Eller det är nu dagpatrull. Liksom det blir blött. Och du måste ha med dig någon liten wedge i någon blöt bunker. Och så här. Då har vi den här. Din Greenside Caddy. Finns det en produkt som heter den här pinnen. Med en handduk. Där du kan luta din putter och din wedge. Och den här putterhead kan vi prata om när du var med en gång för länge sedan. Eller hur? Det kanske man kan sätta någonstans. Vad ger ni den här lilla stången? Fridropp eller plikt? Mackan. Nej, det där är ju plikt, va? Alltså jag fattar ju grejen. Det är ju jättebra, men vad fasen? Kan man inte ens komma ihåg sin klubba på green och plus att... Jag spelar ju inte på den nivån, så för mig skulle det bara se folk tro att jag var helt dum i huvudet. Vad fan håller du på med det där, så han går upp och så här, tre puttar ändå. Och här måste mitt skaft inte bli liksom blött för det, jag har inte fått det rätt känsla då. Nej, det måste bli plikt för mig. Ja. Det är bara en sak till att bära på. Exakt. Vad säger Hedblom då? Ja, du. Jag håller med Mackan där. Rakt av. Det blir det fridropp. Nej, självklart. Nej, men det är väl mer att inte det ska bli blött om greppen. Ja, det är väl tanken. Mackan. Jo, men vad fan. Det är inte, men som sagt, då är det bättre att lägga en handduk, tycker jag. Bara. Exakt, tycker men jag. Är inte detta produkten som än en gång understryker att vi är så dumma vid golfare så att man tar fram sådana här produkter? Alltså varenda litet hål du kan hitta i marknaden. Ja, visst kan man sälja lite extra grej. Kan man göra tåskor, golfskor, så gör man det. Men å andra sidan, folk... Du vänder alltså, nu? Nej, folk som... Jag spelar med sådana som är liksom medelhandikappade. Typ kanske lite höga singelhandikappare. Ja, men exakt. Ja, och det spelar ingen roll om jag går med någon som har liksom 23 handikapp, lik förbannat, så här, upp med kikaren eller kolla klockan hela tiden. Ja, 123, vad har du på din? Ja, 124. Okej, okay. De har ingen aning om hur långt klubban går ändå. Nej. Det är liksom skiftar på 20 meter varje gång de slår lik förbannat. Så det är så här, det spelar ingen roll. Där borta är 150 pinnen. Ja, och vi står ungefär 10 meter ifrån den. Ja. Så 140 då, ungefär. Ja, ja. Sen spelar det ingen roll om det är 142 eller 139. Ja. Så det där är ju i och för sig, alla vill ju ha de senaste prylarna, så det kommer säkert säljas 7-8 stycken. Ja. Jag tar inte agenturen på den, det lovar jag. Så den är ledig. Ja, jag hoppar den. Den är ledig. Okej, nästa bild. Och det har hänt i Ryder Cup för att matcha Stars and Stripes att Phil har haft vita golfskor. Det här var någonting som Peter Hedblom och Anders Sjöstrand pratade om i sändningen igår också. Eller i förrgår var det, han blev utslagen. Phil Mickelson i vita golfskor, hur ser det ut, tycker ni? Är det fridropp eller plikt på det? Får jag börja? Ja. Jag tycker att det är
klart fridropp. Ja. Ja, det tycker jag. Nej, men jag tycker han har gått runt på sina svarta lizard eller ödleskinn igen. Jag tycker det ser lite skönt ut där. Nu har han kanske valt haft någon sån här vit keps eller någonting med vitt där och matcha upp med de här vita skorna. Just det. Ja, eller vit tröja. Ja, någonting. Eller handska. Ja, eller ja. Ja, men, i bakfickarna, ja. Snyggt. Ja, nej, men jag alltså, vi tog ju upp i sändningen och jag tror ju att han gjorde det för att han skulle ha lättare skor. För det ser ut att vara de här lite mer lättviktsskor. Ja, det är lite precis, ja. Att inte tyngre skorna skulle gå 36 år. Mm. Nej, så jag tar fridropp. Man kan. Jag håller helt med. Ja. Det, jag tycker det ser coolt ut. Det ser lättare ut och det är 100% säker på att han har såna tåstrumpor i. Ja, 36 hål. Då måste du liksom, det ska vara bekvämt. Jag fick ett par såna strumpor för massa år sedan. Ja. Och tänkte så här, men de är säkert coola och gick runt med. Ja. Men jag blev så sjukt svettig om fötterna. Aha. För det blir liksom som en strumpa på varje tå. Ja, så efter ett tag blir det så här, vad varmt det här inne. Nej, det blev alldeles varmt, jag klarar inte av det. Okej, okay. Ja, just det, ingen luft där. Nej, jag vet inte. Vad tycker du, Johan? Nej, jag gillar ju Phil på 90-talet helt i svart. Och när han hade en annan klädsponsor och så där. Det har blivit lite... Han har ju liksom, kläderna har vuxit lite med åldern också. Så att jag tycker att det är lite fult. Men, herregud, vem är jag pliktar för mycket? Liksom. Ja, men så får inte säga, då faller hela segmentet. Ja, men jag brukar ju aldrig få säga någonting. Det är Peter som tog in mig där. Jag kommer ta det. Nej, men det är bra, det är bra. Det är härligt. Vi ska nu ta en annan grej. Jon Rahm, han är ju här för att stanna. Och jag började sitta och reta när jag surfade runt så här som jag gör på helgerna innan vi ska göra det här programmet på måndagar. Så började jag sitta och reta mig på det här med Rambo. Så otroligt töntigt medierna är på det här nu då. Men så visade det sig att det var ju när han var i Phoenix Open med sin Arizona State University-tröja som han själv hade tryckt Rambo på ryggen. Så det var ju otroligt. Men alltså det här smeknamnet, vi kan ju gå på John här då istället. Rambo. Är det töntigt eller är det något att ha? Vad säger ni, fridropp eller plikt? Ja, alltså spontant har jag lite svårt eftersom jag heter Mackan och då har jag någon annans namn. Det var väldigt vad det blev starkt i den skatten. Så kul var det inte. Nej, så det är klart att det är töntigt, men samtidigt om vi ser till våra svenskar som knappt får tv-tid fast de är etta i världen. Så allt som sticker ut är jättebra. Nu kommer jag alltid ihåg han. Det är samma sak som Kutcher som är en ganska... Det är ju ingen spillevink direkt. Men det är ju, man hör det där. Du är inne på något här, för han har ju ett jäkla ölnamn, märkte man ju på Texas igår. Rambo! Rambo! Alltså, eller, det gillar de. Och skrika efter honom. Men du, vi måste bara backa. Mackan är ju en förenkling av ett namn som är ett vanligt namn. Alltså det är ju inte någon slags så här fiktiv figur. Alltså jag vet inte hur du kan jämföra det. Med. Nej, men jag menar bara att det är töntigt. Mackan är legend, alltså Mackan. Han Mackan. Makovic. Ja, vi går vidare. Vad säger Peter då om Rambo smeknamnet? Ja, nej, men jag tycker kul med sådana här personligheter som har lite distans till sig själv och försöker liksom bygga upp sig själv lite roligt. Så att jag tycker golfen behöver sådana här personligheter. Så att det, för mig är det klar fridropp. Känns det inte som, för att fortsätta på ditt resonemang här, som att amerikanerna tar till sig den här killen väldigt snabbt? Jo, det gör det. Och vi andra också. Vi är europeer och vi jular ju nu. Han är ju med i Europatouren. Han är Ryder Cup-mässig. Nej, men så tror jag att det är. Men han har ju liksom, det är liksom, den här killen han har lite, han är lite personlig. Sen att han har gått på university här i Arizona och pratar klockor i engelska gör ju att det är ännu lättare att ta sig till han, för att han kommer ut på ett annat, bättre sätt. Just det. Många av de andra spanjorerna, de början, Seville och Lassa, var det så tystlåtna. Den här är lite mer amerikansk på det viset att han vill synas, han vill vara där. Ja. Men med spanska känslor. Ja, exakt. Ja. Och det är det jag tycker häftigt. Det är bra.
Ja, nej, men härligt. Vi är ju mycket fridropp. Det är en snäll och fin panel idag. Utom på den här Greenside Caddy. Vi ska gå vidare och peppa inför Masters som Peter var väldigt sugen på i början av programmet. Ja. Vackra tolvan som avgjorde förra året. Det kommer säkert vara avgörande på något sätt i år också. Och jag mässade ju er igår bara att tänka lite på vem vinner det här då? Och vad blir vinnarskåren? Så slänger jag in en liten flaska champagne här till panelen. Oj. Det är väl härligt. Som en liten. Jag dricker inte champagne, men okej. Okay. Okej, okay, då slänger jag in en flaska... En Buck Cola Zero, tack. En Buck Cola Zero. Ja, tack. Ja, tack. Ja. Ja, men det gör jag. Ja, man kan också ge bort champagne om du skulle vilja till någon som är med i samma program som du var med. Cola Zero, det ska du få. Men det är som när Sten som vann Tour Championship, han köpte läskmaskiner till folk. Det, du får läskmaskin med om du svarar rätt. Okej, här är vad andra har tippat i panelen hittills. Och ja, de är ju där, Mats och Järman. Någon tippar med hjärtat med Stensson där, McIlroy's beat. Fowler, Speed, Patrik Larsson och Fredrik Andersson Hed, frågar jag inte om vinnarskår, det är mitt slav. Så jag skrev det så som en påminnelse, glöm nu inte det. Dustin Johnson, Hans Alsman. Vad säger ni då? Oj, vad svårt. John Rahm är ju ledig, kan vi säga. Ja. Ja, men jag hade väl de där namnen som står där, hade jag väl tänkt lite på. Först vill jag ju säga Stensson såklart, för man vill ju det. Men, du har många lediga vinnarskår, allt mellan plus 100 och minus 100. Alltså, minus 100. Men börjar du, Pet? Jag personligen har jag sa det innan, jag sa det i sändningen förra veckan, jag tror på Rory McIlroy. Ja. Jag vill tro på, jag skulle också... naturligtvis Stensson, det vill man alltid, men John Rahm skulle jag också tycka var häftigt, men jag tror det blir Rory McIlroy. Och jag tänkte själv på vinnarskåren där, så tänkte jag också där runt 8-9, men jag tror om Rory vinner då har han en sån vecka. Ja, det är lite grann så. Och tittar man förra år vann de, tror jag, på 500 par. Så men det var ju tufft förra året också. Ja, det var riktigt tufft. Så att med McIlroy, jag tror 14, man ska ha rätt namn och rätt vinnarskåre. Ja. Det kommer ju aldrig hända. Nej, jag säger Rory McIlroy på minus 13. Ja. Och sen så tror jag Spieth kommer i farlig. Det är vad jag tror. Och jag tror John Rahm kommer också vara topp 10. Jag vet motbett till min Jordan Spieth tips. Det är att Rory McIlroy kommer ha bästa scoren under lördagen och söndagen. Ja, det är risk för det. Får koppla tillbaka till det du sa. Nej, jag kör svensk då. Jag tror Stensson minus 9. Det är ju 3 Spieth där som jag tänkte ta från början. Men då känns tråkigt. Ja. Jag kör Stensson minus 9. Stensson minus 9. Och sista veckan för panelen nästa vecka att tippa på det här. Så John Rahm. Och det finns lite lediga namn. Ricky Fowler var någon som tog det också. Ja, det tror jag. Han vet vi inte vad vi har honom. Nej, det tror jag inte. Men jag tror ju att någon av de här namnen som är på den där tror jag definitivt att det kommer bli. Jag tror också Jordan tror jag kommer bli också tuff. Men som sagt, men Rory. Mickelson då, som ju ändå visar form. Som jag vunnit här, vad är det, 3 gånger? Ja. Han får inte riktigt ihop 4 varv nu, känns som att han får inte ihop, inte ens, jag trodde på honom på matchspel, jag tänkte att här kan han slå under sin att någon dålig drive hit dit, men han får inte riktigt ihop, men det är ju varit kul, för jag tycker det är roligt när han är lika gammal som jag, så att det är roligt om det finns hopp för oss. Varför lirar inte du för honom? Då har du helt rätt om han kan det. Jag får en inbjudan, det är otroligt. Nej, men Peter spelade en runda augusti förra året, sen man kunde till och med inte kvala på den sällskapsfonden. Det tycker jag är så dåligt. Väldigt tråkigt. Men om vi då också ska prata om våra svenskhopp, vi tror inte riktigt kanske att det är Stensson, banan passar inte riktigt honom. Alex första gången, han kanske kommer att vara lite rädd, men vad tror du, vad tror ni om... Ja, alltså... Du har ju tippat honom, Mackan, uppenbarligen. Ja, Mackan, du får börja och lägga ut ditt svar. Nej, men... Alltså, jag tror att Norén kan... Får han bara lägga bort det där att nu spelar jag mot de liksom allra bästa. Mm. Så, ja... Jag tror det kan gå bra för han. Jag fattar inte det där som du sa förut, att
han lär sig och ser vad de andra gör, så tränar ännu hårdare. Han hade ju en blogg för massa år sedan. Och jag har aldrig läst om någon som tränar så mycket som han gjorde då. Nej, det gör han ju verkligen. Nej, men det är det han försöker ju, alltså, när han inte känner så, att han tillräckligt det är så här, bra. Okej, jag tar bort en till timme sömn. Vi är på tre nu. Jag sitter upp i hotellkorridoren. Han är lite så. Han är liksom, han har hela tiden. Men och jag tror, ska jag vara helt ärlig, så tror jag att Norén kommer bättre än Stensson. Mm. Han är bättre puttare och ja, han är exakt såna här griner och ja. Så det är min känsla. Och man säger det här med att draw fade, det är vårt viktigt, man har ju sagt, och han är ju riktigt fadare, Dustin Johnson också fadare, man har ju sagt att det passar att slå en draw. Jag tror Dustin slår tillräckligt långt, för han behöver inte ens, han kan slå sitt järn någon gång med att slå en draw, han kan slå driven över 13:ans hörn och allt det här, men, ja, men jag tror nog att ändå Norén, sin puttning och närspel. Ja. Var bästa svensk. Okej, men ska jag byta namn då eller? Ja. Då kör jag också Rory. Vad hade du bara sa för score? Minus 13. Jag säger minus 9 bara. Jag är helt garderad. Mackan är den enda som har fått tippa 1, X, 2 i det här. Men Stensson missar katten i Bay Hill, väldigt olikt honom. Och nu har han den här veckan i Houston när de försöker sätta upp banan lite efter Masters. Vad vill du ha för besked av Stensson inför Masters? Vi måste ändå skriva upp våra svenska förhoppningar i max. Ja. Ska jag säger du tycker inte banan passar han alls. Houston tycker jag att han vann. Där brukar han spela. Han vann väl förra året? Nej, han kom två efter den här Trump-gossen Jim Herman. Så det rättar han ju dubbelt. Dels att han får stryk med något turslag och sen att dessutom Trump är hans sponsor. Det kan inte bli mer irriterande. Nej, men jag tror att för Stensons del så han har ju liksom, han börjar jättebra, men nu efter magsjukan i Mexiko och så missar Katt i Bay Hill, så behöver han ju ändå känna att han spelar, gör en bra tävling här. Och att han får igång sitt spel med järnklubborna som han är så extremt bra. Spon, den kommer alltid sitta där. Ja. Men puttning och järnslaget, är de tillbaka så. Men att han gör en bra tävling, alltså, det är viktigt, tror jag. Om han kan få se till en topp 10, tror jag att det skulle bygga bra självförtroende inför Masters. Just det. Du som är mässar lite med Alex, kommer han spela Houston eller vilar han? Nej, han kommer, märkligt. Det är också det. Alex har inte spelat inte Honda Classic, vilket Fitzpatrick och Terrell Hatton och alla de gjorde. Och jag antar att Alex ville spela, för han hänger ju där nere nu, nere runt just West Palm Beach. Klubben, ja. Så att det är att han inte får inbjudan då, måste det vara. Och det är väl lika Houston också. Men samtidigt, där kanske att han ville, jag vet att han skulle åka och spela in nu på tisdag på Augusta, att han ville ändå förbereda sig första gången, att han ville ha några extra varv där. Så att, ja. Och det är väl smart i och för sig. Jag tror det är smart att vila. Men det, matchspelet kan väl vara också tydligt att han är ju duktig matchspelare. Ja. Han var väl vann? Han förlorade på Lory, ja precis. Så att det kan jag förstå ändå. Men jag bara tänker, han är ju 10 i världen nu. Han måste ju bli inbjuden till... Ja, det är, eller? Ja, det är helt märkligt. Ja. Men det är lite roligt för jänkarna, de tycker att världsrankingssystemet inte räknas bara för Alex i topp 10. Det har på sina håll. Det är riktigt provocerande. Ja. Jag är inte 100 på det att han inte fått. Men samtidigt känns det konstigt att han inte spelar Honda Classic och inte Bay Hill heller. Nej, någon vanlig 72-årsävling i PGA-touren hade ju kanske varit fiffigt att få till också. Men jag vill bara säga det om Stensson. Jag tror att när man har vunnit en major och sen så gick det ju bra ett tag efteråt. Ja. Och sen så lite vila och svacka och lite sjukdom och allting. Då tror jag att man inte kan tagga till det där absolut sista. Nej. Först det kommer en riktigt stor tävling igen. Nej, då så det. Därför så... Ja, jag tror du kan ha rätt i det, för att jag tänker många gånger hur bra har Phil varit innan han vinner en major. Alltså det är just det här med de här äldre spelarna. Men han har också det problemet. Ja, jag, det men, jag menar det. Jo, men samtidigt har de alltid spelat, Micke som alltid spelar bra på Augusta. Det är som Cabrera, han kommer alltid bra på när det är dags för US Masters. Och Langer, fast han är 60 år snart, liksom, bästa råningklubben är bra. Det har ju några spelare som alltid
är bra just på Augusta. Den banan passar dem liksom. Och Stensson har inte gjort så bra resultat på Augusta, den. Nej. Men jag gillar ditt resonemang där med Stensson. Det, så är det. Det är absolut. Ja, exakt. Precis som du sa så kände han ju redan på PGA-mästerskapet efter The Open att då var han ju uppe i topp och det kändes lättare att vara en major på söndagen redan. Majorn efter. Ja, men han behöver när han går ut där och är med toppen så behöver inte han, eller man går och leder, han behöver inte veta liksom, nu förlorar Sverige till major, utan nu vet han har major. Ja. Och det kommer ju vara lättare för han när han kommer i det här läget igen. Ja. Men jag tror inte Augusta, däremot tror jag han kommer definitivt ha chans att vinna de andra tre. Mm. Ja, och Birkdale är väl hans favoritbana. Ja. Så det vore ju häftigt. Back to back. Ja, det skulle vara coolt. Ja, det skulle vara häftigt. Jag ska säga till er kära tittare också att ni har ju en egen tävling på facebook.com/tipparter.se där ni tippar masterstipset. Och då har några kära vänner här från Ligma, heter företaget i Örebro, som har agentur på massa varumärken. De tryckte upp en liten pencilbag och ett par vintervantar. Det är ju kallt på morgongolfen än ett tag, som ni lägger vantarna på. om ni vinner det här masterstipset, så då skickar vi en liten bag och ett par såna här till. Får jag också en sån om jag vinner? Hedblom får också en sån om han vinner. Tack. Inte mackan på vantarna. Ja, men det är billigare än Coca-Cola-maskinen för mig, så att jag tror att jag går med på det. Med den också. Okay, så det blir härligt. Hoppas det är någon som kan liksom bära upp loggan i spelmässigt också i sommar. Ja, det är inte jag, Mackan, kanske. Nej, kan jag. Men på tal om det nu när det är så vårigt ut, vad händer här? Ska ni lufta klubborna någonting här? Vad händer här mest? Ja, jag hade ju glömt bort att vi skulle göra det här idag. Så jag var ju faktiskt på väg plocka ihop klubborna och tänkte så här, men jag tar med mig några stycken och sticker ut, och sen så kom på, nej just det, jag ska ju hit. Det är sommartid, så du har 4 timmar till nu. Ja, men jag måste hämta på dagis direkt efter. Tråkigt. Jag ber om ursäkt. Så att det blir inget. Så att vi får se om jag kan undsätta någon minut imorgon kanske. Ja, då skulle värdet hålla i sig. Peter, när höll du golfklubben senast? Ja, men jag var faktiskt i Orlando och tränade här för... Ja, du ser. Ja, jag var i Orlando i 10 dagar för... Mm. Ja, det var någon gång där mitten i februari. Så att jag har ju faktiskt slagit bollar i 10 dagar, och då var det mycket träning, för jag var hos min gamla tränare. Ja, okej. Okay. Så då var det... Jag var där med min son och vi var där och gjorde lite... Jag ville att visa han hur min coach jobbar. Så att då fick jag 10 dagar. Men jag har inte slagit någonting sedan dess. Så att, men är det så här, då är man ju sugen. Ja, ja, ja. Nej, men det är roligt ändå, för att nu är väl allting fixat och klart, och det är bara... Nu är jag som ny. Så det är som man kan säga, Masters nästa år. Ja, det är bra. Jag tror att han kan vara så här hemmafärgad kavaj, du kan få en grön utav mig. Schysst, tack. Härligt. Stort tack för att ni kom. Tack så mycket. Stort tack för att ni tittade. Gå in på facebook.com/teaparty.se, gilla sidan och prata vidare om Tea Party, så lägger vi upp lite nyheter och härligheter där under veckan. Nästa vecka så kommer jag ha en liten klubbutprovningsgrej igen. Det har ni längtat efter. Jag har bara inte fått ihop det förrän nu. Så då blir det lite utrustningen. Det har ni längtat efter, det vet jag. Ha det så bra tills dess. Hej hej!